Hallå gubbar och allesammans som tittar i skärmarna. Dags för en video 100 år senare. Ja, jag är ju så jävla dålig på att göra videos nu för tiden, men jag fick ett infall här nu. Jag är förkyld och jävlig, så att jag tänkte jag kan fördriva tiden med att göra en video, för att jag har lite nytt att berätta gällande The Beamer. Hon har fått sen godkänd efterkontroll, så att hon är körduglig nu i 2 år. Jag har väl lyckats bränna av säkert, ja jag ljuger inte, 100-200 mil på den de dagarna som har gått. Vintern har ju varit seg. Det verkar som den håller på att sega sig fortfarande. Den vill liksom inte släppa taget. Men jag kan ju väl säga så här, jag är till att börja med skitnöjd över den här hojen. Jag kan inte fatta vilken tur jag har haft alltså att hitta det här objektet och få ordning på det. För den går superfint och den är superskön att köra också. Och den, ja faktiskt, den heter, det är ju en Adventure och de är ju stora och tunga de här. Men det går faktiskt att köra lite i skogen. Jag har provat. Men jag tänkte dra en liten annan grej här. Jag tänkte fräscha upp den lite grann. Och jag ville ju fixa framlyset alltså. Ni ser, det är ju inte alls vackert alltså. Det är ju bränt i plasten och ja, det ser inte roligt ut. Och sen handtagarna är ju jätteslitna. Och det här är ju alltså värmehandtag, BMWs original. Så de är ju inte billiga att byta. Men jag tänkte jag skulle komma till det, för jag har ju då shoppat lite grann, som ni kanske kan se på min miniatyrbild. Så vi tar en sak i taget, om ni orkar titta. Och sen ska jag byta ljuddämparen. Och det här är lite konstigt, jag vet inte varför de har gjort så här på de här. Och så är det på de alla modellerna, men det är helt öppet här framför bakhjulet. Så där kommer in jättemycket smuts. Och det fanns faktiskt en stänkskärm som man kunde köpa och sätta dit. Så det har jag gjort. Så den ska vi kolla på. Jag har köpt en tankväska. Och det är det som är lite roligt med den här, eller som jag tycker ska bli roligt med den här videon. Jag har faktiskt listat priserna på det som, vad det här har kostat mig. Men det här är ju en enkel tankväska. Made in China såklart. Allt är gjort i Kina för den delen. Och den, så vi gör så här. Vi går igång, vi går igenom del för del. Och så ska jag berätta vad den kostar. Och vad tror man att den, som man skulle få ge för en sån här ute i handen då? Nu har inte jag kollat just, jag tror inte någon får tag i Sverige då, men alla gånger en 500, kanske 1000 kronor för en tankväska. Och då har jag gjort så här. Då har jag skrivit upp 213 kronor. Och det här är med frakt. Så att den passar perfekt. Fyller sitt syfte. Man får ner snus och dricka och något godis och sådär. Som man kan ha med sig på färden. Så det där var bra. Nu går vi över till, har jag sagt förresten att jag är förkyld och jävlig? Ja, det har jag säkert gjort. Nu går vi över till bordet där godiset ligger. Det roliga. Här, hörni. Alltså, jag gör så här nu. Att jag kommer att ta del för del. Och sen, när jag är färdig med det, då kommer jag skruva dit det här. Och jag tänker inte filma det, utan vi gör jämförelsetester. Jag klipper ihop det. Hur det här är säkert de flesta nyfikna på. Hur den här kommer att låta. Och även framlyset. Hur den lyser. Men jag skulle vilja ta igenom er på en liten grej här som är ganska intressant faktiskt. Här är den här stänkskärmen. När jag fick den, då
fattar jag inte hur jag skulle få dit den. Men den går att få dit. Alltså det är trångt där under bakdelen och få dit det där. Men det går att få dit den. Så den passar faktiskt. Och den här lilla plastbiten då kostade 251. Ja. Så det var väl okej. Okay. Så jag chansar att köpa en sån. Ska försöka få dit den sen. Och ja, jag tar det här lite senare. Men bromsgrepp och kopplingsgrepp. Och det här är ju coolt alltså. Så här, frästa grepp med GS-loggan. Ledbara. Alltså, och känslan när man håller i dem så här, de är, alltså känns jätte robusta alltså. Det här, jag tror jag hittade något sätt, och det är exakt likadana. Exakt likadana. Får du pröjsa 900 spänn för. Jag tänker inte nämna den där webbsidan som säljer delar till BMW och andra märken. Som dök upp på Google. Men jag tror det var runt 900 spänn för ett sånt här set. Vad fick jag betala då? 298. Alltså, och jag börjar undra liksom, vad fan. Går man in på en handel här hemma i Sverige? Alltså, ja. Var får de sina grejer ifrån? Ja. Det var de, så de ska vi sätta dit. Sen har vi det här med handtagen. Och det här tyckte jag faktiskt är en jäkligt bra lösning. För att de här värmehandtagen, BMWs original. De kostar alltså, om du ska beställa från BMW, 2,5 tror jag, något liknande. Det fanns på AliExpress också, men de var inte asbilliga. Det var typ så här 1600-1700 spänn. Det känns lite för mycket för att klicka hem det och inte veta om det funkar. När jag vet att mina gamla handtag faktiskt funkar. Och då gjorde jag som så här. Då har de kommit på en sån här finurlig grej. Att jag kan ju ta. Det här är som gummi. Som krympslangshandtag. Som du trär över. Jag ska se här. Som du trär över. Det gamla handtaget och kör med värmepickan. Och då blir ju liksom, och det är samma sak här, loggan är med där. Så det, och ytan känns lite som neoprenaktigt. Och det kände jag, det där var en bra lösning. Så att det här ska jag prova, och det var inte så farliga pengar. 70 kronor för de här krympslangarna då. Och jag hittar inte sådana liksom att få tag här i Sverige heller. Det här var faktiskt en nyhet för mig. Det liksom bara poppade upp på det här flödet där när jag shoppade. Sen en laddare, USB-laddare. För med en sån här DIN-kontakt. 117 kronor. Och den funkar. Jag har faktiskt pluggat i den. Den laddar telefonen. Så den. Ja, fixat, klart. Och nu kommer vi till, vi tar lyset först. Ja, ni ser hur det ser ut. Jag kommer att göra så att jag meckar på det här. Och sen provtänder vi den. Jag ska provtända det gamla lyset först. Och sen klippa ihop och jämföra med det nya lyset. Och det här ska vara plug and play. Det stod, jag läste alla recensioner och alla sa det funkar. Det kommer inte upp något felmeddelande. Den reagerar på hel- och halvljus och hela den biten. Och man ser ju, den ser ju bra mycket roligare ut. Ser ju, blir liksom nykänsla över det. Så den där ska bli spännande. Och då ska vi se, vad kostar framlyset? Och jag tror, köper du ett nytt när man står upp och återkommer. Yes. Framlyset. Får du pröjsa ish. 4-5 000 för. Och det lustiga är det att den ser exakt ut som den här. Samma firma som sålde de här handtagarna.
säljer ett sånt här framlyse för fyra, jag tror det var så här 4 600 eller något liknande. Och jag pröjsade 1552. Alltså snacka om och salta på. Jag tror inte att de har någon genuine parts, utan det är nog exakt likadant lyse. Och så kommer vi till akkurat här. Och det är ju så att säga, ja, rent initialt, det är lätt. Och kröken som följer med, jättefina svetsfogar. Alltså jag kan inte säga så mycket annat. Jag kan inte göra skillnad på. Jag har försökt leta vad ett original Acra skulle kosta till den här hojen. Den är inte exakt identisk, men fan inte långt ifrån alltså. Men för ett original Acra till en BMW GS 800. Runt 10 000 spänn ish. Nu kommer vi. Vad pröjsade jag? Här ska vi se. Här har vi den. 1575. Alltså själva ljuddämparen kostar 786. Frakten var dyrare än ljuddämparen. Det är ni. Så det här, gott folk, ska jag ta och roa mig med och klämma dit. Jo, det var en till grej. Förmodligen glömde jag den för att jag har redan testat den och insåg att det var pengarna i sjön på det. Men jag köpte en vindavvisare. För det är väl typ det enda som jag har att anmärka på när det gäller beamern. Att den här rutan här, jag tycker att den har liksom en form så jag får liksom all vind rätt upp i skallen i varje fall. Så då provade jag en sån där vindavvisare, men den var bara ett stort störningsmoment för jag hade liksom den här kanten precis mitt i synfältet och jag fick inte bort någon vind, utan det var nästan en fara att åka med den här, så den åkte av typ, jag åkte bara någon mil, sen tog jag bort den igen. Så det här var lite, ja, pengarna i sjön då, och den pröjsade jag 242 spänn för. Så, nu ska jag sluta snacka. Nu skruvar jag på det här. Och så gör vi lite tester och ser om det vart något bättre eller sämre eller hela den biten. Ja, vi får se om jag har sparat in på någonting. Återkommer. Ja, jag tar nog med lite på monteringen i varje fall. Akkurat här då, blev jag inte riktigt nöjd med. För kröken som följde med här, den stämmer ju med originalsystemet. Så där passar den. Men jag tyckte den blev så lång och sticker ut så mycket där bak. Så här krävs det nog lite modifiering. För att man ser ju att ljuddämparen skulle kunna komma en bra bit längre fram här. Utan att det är risk att någon bränner sig även om de får skjuts liksom. Så jag kommer nog göra så. Jag fimpar av den biten så att jag får in ljuddämparen längre fram. Så får det bli. Vi kör. Återkommer. Ja, nu fick jag in den så mycket det bara gick här. Och när jag höll på, jag fick alltså kapa nästan av hela böjen. Ända så att jag träffar svetsfogen där. Längre än så där kan jag inte gå. Och när jag stod och gjorde det så var jag tvungen att fräsa bort de här öglorna som var påsvetsade på kröken. Och tänkte det att jaha, då måste jag ha några andra öglor så jag kan dra fjädrarna till slutdämpen. Och till min förvåning, en glad överraskning i påsen som fjädrarna följer med till ljuddämparen, så har de skickat med öglor som man kan svetsa dit själv. Det är fan helt fantastiskt alltså. Så jag löder dit den där jävlarna och så trycker vi igång hojen sen. Nu är det på plats.
Ja, jag vet inte. Jag hoppas att den här inte låter för högt nu. Men nu tycker jag den ser rätt ut i varje fall. Jag fick pressa upp röret. Det följde med som en... Nu vet jag inte om jag har den här, men... En litet fäste. Som skulle sitta där. Men jag tyckte inte jag fick den liksom att lira någonstans. Och sen hängde liksom... Ljuddämparen blev som snett liksom. Så det här tycker jag känns rätt. Men som sagt, jag har tvingat upp den. Den spänner. Jag kan väl bara hoppas att det håller. Det märker vi med tiden. Eller så tappar jag den. Då får vi sätta tillbaka original igen. En annan grej som jag har märkt som är typiskt så här billiga kopior. Den här klämman här, det är ju en rostfri klämma. Den ligger ju liksom, den passar inte runt. Man ser ju tydligt att det är nästan till handbockad rostfri remsa bara. Så det ser man tydligt att ja, det här är inte äkta grejer. Men så här bara rakt av så tycker jag liksom att ja, men det ser bra ut. Så nu kör vi jämförelsetestet. Så jag börjar med att lyssna på original och sen så lyssnar vi på akkurat. Då kör vi. Vi får se hur länge den där sitter på faktiskt. Jävlar vad den där lät. Trots att det är en sån där DB-killer så... Åh, jag vet inte. Jag får nog helt enkelt... Fan, jag kanske ska rätta till den lite så att det är lite snett där. Vi får se hur det låter när jag kör med hojen. Jag är som sagt inte ett fan av att det ska låta högt, utan det är väl mer bara för att det ska se snyggt ut och sen få ner lite vikt då. Så det är inte riktigt supernöjd. Men vem vet, kanske låter annorlunda utomhus. Vi skruvar vidare. Nu ger jag mig på de här handtagskodisarna här då. Och där måste jag säga att jag blev lite överraskad. Jag har redan gjort ett handtag där och det ser jävligt bra ut och det var jätteskönt att hålla i det också. Och så enkelt. Jag tänkte jag visar hur det går till. Det är liksom bara... Vi ska jag göra det med en hand här så. Så. Och så texten där så. Jag fick klippa av ändarna lite på dem. För annars hade de inte, då hade den liksom stuckit ut där. Men ja, jag visar hur det funkar. Det här är rätt nice alltså. Det går att göra på det här viset. Jag vet inte om det ska vara så här faktiskt. Det känns som att den här akkurat, Kina akkurat, inte riktigt, ja, om jag ska åka med det här faktiskt. Det ryker fortfarande ur den. Och sen luktar det som att vi håller på och grillar bacon här inne. Det luktar ju gott, men det ska ju nog inte lukta som en ljuddämpare.
Och sen så rinner det ut någonting. Ser ni där? Det rinner ut något svart. Det var inte där tidigare. Det rinner alltså, kommer ju från ljuddämparen. Och jag frågar ni om det här så kallade ljuddämparrullen, om det nu finns någon där i. Om den håller på att brinna upp. Kan det vara så? Alltså den är ju inte glödhet. Jag kan ju ta på den så här, men ja, det är svårt. Det kanske är... Den kanske behöver köras in helt enkelt. Ja. Alltså, jag vet inte. Jag ska åka ett tag med den. Jag stördes inte jättemycket av ljudet faktiskt när jag körde med motorcykeln. Det låter annorlunda, det gör det. Det låter inte ett dugg manligt om jag ska vara ärlig. Men det är ändå inte förskräckligt. Frågan är bara liksom, jag skulle vilja att någon provkörde om man fick stå liksom. Det är så svårt att avgöra, jag tittar på filmsekvenserna i kameran. Jättesvårt att avgöra på en film. Man skulle vilja stå bredvid och lyssna när någon kör förbi på hojen. Men ja, vi får se var det här slutar. Den får sitta kvar ett tag till. Jag har ju kvar originalet, så det är ju bara att sätta dit den. Men jag har ju fått dit de här handtags kodisarna här. Och de är jättesköna att hålla i. Så det här var en hit. Broms och kopplingsgrepp sitter på plats. Och jättesnygga. Men i ärlighetens namn, kanske en vanlig sak. De är lite biffiga. Alltså det blir... Det är som en kant här. Och den känner man liksom i fingerleden. Man är ju van att vila med fingrarna på spakarna här. Och jag tror att det där kan bli lite jobbigt i längden. Ja, det där blir också en sån här långtest på det här. Så jag är inte helt övertygad än. Men någonting som jag kommer att skifta tillbaka sen, jag ska förklara. Men någonting som blev faktiskt jävligt snyggt, det var det nya framlyset. Så jag ska göra så fort det mörknar på, så ska jag ta ut och tända den här. Och sen ska jag mecka tillbaka det, alltså det är bara två skruvar, så det går rätt fort. Och mecka tillbaka det gamla lyset. Vi ska hålla upp det och göra en jämförelse. Alltså på riktigt, det här måste ni hålla med om att det blev ju nyhojskänsla med det här lyset. Jag tyckte det var riktigt snyggt alltså. Så än så länge är jag supernöjd över lyset. Ja, så vi gör så. Vi väntar i mörkret. Provar vi tänder. Jag hoppas att den lyser bra, för jag vill ha bra lys. Eller jag skulle så jag blir glad över någonting. För ljuddämparen blir fan en besvikelse än så länge. Jag kommer tillbaka strax. Då ska vi se här. Där är den här, ja det går inte att se kameran, men de här, det sitter som ett angel eye. Så jag startar upp den här nu då. Då har vi halvljus. Och så slår jag på helljuset. Det är typ bara en ljuskägla som pekar lite högre upp. Sen hur långt den lyser, det är svårt att säga då, men det lyser ju upp den där lilla kullen där borta. Halvljus, så det är typ det jag får. Nu skruvar jag av den där och så sätter jag på den gamla lampan. Test, gamla lampan. Då ska vi se. Nu trycker jag igång den. Och det är halvljus här. Och så slår jag på hel. Ja,
Det är nog något bättre ljusbild på den gamla lampan också då. Ja, då är mitt lilla jämförelsetest slut. Och så ska jag summera det här. Och den gamla lampan löser ju bättre på helljuset, men inte halvljuset. Så jag vet inte vad jag ska betygsätta det som, men jag tycker väl ändå att den nya lampan får vinna ändå, för att den är så jävla snygg. Eller hur? Men det var väl lite, alltså det konstiga är att såna här, jag vet inte vad det där kallas för, men det där är ju helljuset. Jag har för mig att man ska lysa skitstarkt. Men det var ju bara liksom som en prick längre bort. Men däremot halvljuset, det löser ju upp ordentligt. Så jag stod och kollade på filmklippen här och jämförde. Medan den gamla lyktan så var halvljuset svagt, och det såg ni ju. Och helljuset, ja det var ju bättre då. Det breddade ju upp hela synfältet direkt. Så det var ju lite tråkigt. Man skulle ju haft det gamla helljuset då på den nya lampan. Men det är som det är. Give and take, som man säger. Och det är ju på det viset att den här jäkla akrat, det var ju stor fail. Ja, när jag kom in här i garaget, jag har varit in och väntat några timmar tills mörker skulle komma, så gick jag in i garaget här igen. Det luktade ju då som att den där jävla baconskivan, den hade grillat så att den hade brunnit upp. Så det var bara slänga på gamla kanonen, för att jag kan inte åka med det här. Så är det bara. Och jag hoppas att de som tittar och funderar på att checka ett Kina Acra, att tänk om en gång först. För att även fall de är snorbilliga, så tror inte jag att det är långt under förväntan. Så långt kan jag säga. Vill man synas och höras, då ska du absolut köpa en sån här. Men nej, den där är nog, blir någon hyllvärmare, eller om den går att donera till någon. Vinnarvisan, samma sak med den. Helt verkningslös. Så det var ju också bortkastade pengar. Så man kan säga kort och gott, jag har väl torskat 1800 spänn på mitt lilla inköp. På den här shoppingen. Det som jag hoppades mest på, det blev besvikelse. Men jag är trots allt ganska nöjd ändå. Tankväskan har jag faktiskt haft jättenytta av. Jag tyckte handtagen blev kanon. Koppling och bromsgrepp, ja. Lite si och så, snygga som fan, men ja, jag får se. Jag måste köra ett tag mer om jag kan säga något. Men jag är grymt nöjd över lampan. Fy fan alltså, det gjorde mycket det där på hojen. Tycker jag i alla fall. Hörrni, det blev en lång jävla video det här. Och jag är nog så att jag postar ju så lite videos. Så det får bli så. Jag kör långa videos med långa mellanrum istället. För att då kanske det blir roligare att titta på. Jag vet inte. Men hörrni, kör frågorna ner i kommentarsfältet. Kommentera vad ni vill. Jättekul att ni orkar titta så här långt och offra er tid för mig. Ni får ta hand om er så länge, och så kör vi på det och tjingeling på er.